Hej! Jag såg inte att ni kom in. Han satt och spelade rysk roulette med mig själv. En annan som inte hade tackat nej till rysk roulette, det är min vän Håkan Bråka. Han är den busigaste unge jag känner. Med de orden så lämnar jag över till Felix och Johan. Ja, idag ska vi spela Håkan Bråkan från 2003 som var julkalender då. Och vi kollade precis på ett avsnitt innan av Håkan Bråkan för att sätta oss in i det. Vi satte oss verkligen in i det. Ja, så att nu ska vi se vilket H som är det finaste, vilken ram runt H:et som vi tycker mest om. Ja. Jag skulle nu säga jag gillar den här gröna med streckade linjer runt, ja. Alltså den är rätt fin alltså. Vi kör den. Sven Volter tycker jag vi ska heta. Sven Volter. Sades det så? Jag vet fan. Ja. Nu gör det. Satan. Det här är Håkan. Men han kallas också för... Anoxiamannen. Han bor här. Förr var allt frid och fröjd hemma hos Håkan. Tills den dag då hans mamma Karin blev inlåst på Dr. Maltes klinik. Du kan aldrig stoppa mig. Va? Superhjälten Håkan här för att rädda dig. Superhjälten Håkan här för att rädda dig. Det tycker jag inte stoppa i munnen. Okej då. Nu får jag knäppa min gylf. Ja. Nu får vi spela. Oj vad snällt. Jag flyttar på kudden. Ja. Duktig där. Tack till att du sa det. För annars hade vi inte vetat att du gjorde det. Vänta, varför har han under kudden? Sover han på den? Han måste ju ha världens jävla nackspärr. Där fanns kroppen helt såhär. Det var som han har pool. Helt böjd, verkligen. Jag gillar verkligen den här musiken också. Dragspel. Ja, franskt. Kolla hans fina dator. Den är säkert från 1998, va? Det är en sån dator som går på cool. Tvekamper. Öva. Skjut ner alla klockor. Det verkar lite awesome. What? Jag ska skjuta klockor. Detta är, vad heter han? Mega Man. Nej, inte riktigt. Klockan är fan 21.36 du. Men vänta, en, det är annars också. Ja, det är den. Det är fan, det är nästan applåd på den. Tillbaka till Frankrike. Jag sitter fast i väggen. Jaha, kan jag inte rycka ut den. Det är bara för att du har sådana där leukemiarmar. Det är Sune, min storebror. Smaka på honom, smaka på honom! Vågar du ta en utmaning om saltgrodan? Ja, nej, och fuska! Vilken legis du är! Här får du saltet! Man behöver inte göra någonting! Ja, det är underbart! Det var bara att fuska! Att fuska, det är gött! Vill du att jag ska skära mig i munnen? Ja, det vill vi! Så kan du lyssna på lite Fallout Boy samtidigt. Ja, Fallout Boy är så jävla emo! Jag är den öppen! Allt det här var så korkat. Okej, ställ inte till med något bus nu. Ja, han är riktigt busen. För det står ju här på baksidan. Den busiga Håkan bror. Ja, exakt. Han har inte varit särskilt busig hittills, jag menar. Ja, han har faktiskt öppnat några köksluckor. Ja, det är så jävla busigt. Den sitter fast. Shit, han står på taket. Vad fan är det här? Kan du inte skaka hand med skåtarna? Ja, den har säkert någon jävla sjukdom. Ja, fågelinfluensan. Jaha, fan. Har nog lite ont i ena fingret. Det måste vara fågelinfluensan. Ja. Alltså. Men å andra sidan så litar jag inte på vad SMHI säger. Fan är det för era påhopp på SMHI? Det finns ju så många andra... Ja. Okej. Ja, du vet, jag har ju hjärna, va? Det fungerar. Det är pappas bil. Det saknas ett hjul.
Nu ska han verkligen ta datorn för att stödja bilen på. Nej, men det har kommit en nya nu, Windows 98 va? Så jag slängde ut med Windows 95. Ja, precis. Det är inte värt skit. Jag vill inte snoka bland Ragnars post. Men det vill jag. Är det låst? Men där vill du gärna känna på hans garage. Jag är Orvar. Orvar! Jaha. Vad mycket saker du har. Nej, jag har stulit. Jag menar, jag har samlat på mig. Ja, du får använda det. Jippie! Fungerade. Det här är nog säkert va? Oj, nu är den öppen. Nej, Jerry Williams. Den kan vara bra att ha. Han tog snusdosan, ja. Rör inte putsmedlet. Det är inget för dig. Men snuset va? Kan du köra mig? Mitt rykte skulle skadas. Vilket jävla rykte. Du lyssnar på Jerry Williams, du har inget rykte. Nej. Jag ska hjälpa. Fixa fram något häftigt i källaren bara så jag slipper skämmas ögonen ur mig. Så nu ska du hitta den här döskade grejen som du ska göra han tuffare inför sina polare. När han kör i bilen. Med trähjul. Egentligen, om man tänker efter, hur ska hans polare se att de har bytt ut växelspaken, alltså den här knoppen, till någonting annat? Jag vet inte. Det syns inte på utsidan direkt. Alltså Benge, vi måste ha något soundtrack. Har inte du varit i Frankrike nyss va? Ta och spela in lite från gatan när någon stackars hemlös spelar ett dragspel. Ja, det blir bra. Det tar vi. Rock on, Håkan. Rock on, Håkan. Här ska du få en skalle av plast. Och man kan åka vad man vill. Oh, funky music. Funky! Det är Lasha. Det är fan Lasha från Big Brother för helvete. Ståtliga, prydliga uniformer. Jag minns pappa i en mörkblå kostym med kamgarn. Han hade någon sån här röd sak på armen. Men en sån här liten sorts korsgrej, tror jag det var. Ja, han sa han skulle rena folket, sa han. Hette något på H i efternamn, tror jag. Ja. Var det Håkan? Ja, det måste det varit. Adolf Håkan måste det varit. Ja, det så var det. Snälla, snälla, kan jag få känna på pistolen? Nej. Ett nej är ett nej. Jag vill också känna på hans pistol, kolla där. Nej, det ser typ helt missbildat ut på huvudet. Kolla på det. Jag är nog sugen på hans skrumptomte. Va? Just det. Om du vill in på skolan måste du ge mig en stor skrumptomte. Fan, är det personen som spelar in den där muncancer eller vad i helvete? Han kedjerökar säkert. Ja, det också. Varför inte få vara inne på skolan? Vet du, är vaktis inne på skolan? Ja, det är han. Visste du att han har murat in skolbarn i väggen? Han ska ta upp barnen. Ja! Bara de som har bokat tid på att besöka patienterna. En gång så rymde Freud i Maltes hamster. Nej, det blir ingen Freud om han springer runt. Nej, åh nej, våldtäkt! Nej! Åh nej! Jag med mat. Idag är en bra dag att göra affärer. Men bara idag. Imorgon så är det en asdålig dag. Gör du själv pizzeria? Hur skulle en GDS-pizzeria fungera? När de har ätit klart lägger de pengar i en burk med utgången. Det gäller att lita på att de verkligen lägger pengar i burken då. Man kan inte lita på någon. Det är fan en bra läxa för barn att lära sig. Alltså. Man kan inte lita på någon. Går man inte på en pizzeria för att slippa laga mat? Jo, du har nog rätt. Jag ger upp idén, alltså vi skiter i det. Fan, ända sedan jag var 10 år gammal har jag drömt om att göra en jävla GDS-pizzeria. Ja. Nu krossar du alla mina drömmar. Hos Gammel-Ola handlar man inte med pengar, utan med gentjänster. Om man ville ha en rejäl bit... Fick man suga lite kuk va? Det var så. Alla ni YouTube-tittare som inte är skåningar, jag förstår att ni kan hata skånskan. Jag menar, till och med jag hatar den här skåningen. Nej, jag hör honom. Jag tänker bara så här, en försäljare nere på Kivik. Kom ner, idag har vi extra pris på sill. Sillspadet är mitt egna spott som jag blandat omkring. Ja, ja, ja. Kom och köp! Nu vill jag inte prata om det längre. Våldtäkterna har ökat, Felix. Ja, ja. Va? Nej, nu vill jag inte prata om våldtäkter längre. Vad kostar den? Den är mycket dyr. Det var allt man fick som svar. Ja, precis. Den är mycket dyr. Tänk om jag gick in i en affär. Bara, jag vill köpa den. Vad mycket kostar den? Den är mycket dyr. På det. Ja. Han snatta. Snatta han? Ska jag ringa polisen eller? Fast Felix. Det var 2003. Då var jag speldesigner. Oh shit alltså. Du var typ 11 år. Ja. De hyrde in mig. Det är därför det är så jävla dåligt det här spelet. Ja okej. Okay, ja.
Nej, det går. Oj, ett mystiskt hål. Va? Det här var konstigt. Hej. Yeah! I'm on drugs. A wild buck disappeared. Jaha. Det är ett stort ventilationssystem. Vet du vem det är? Det är professor Kalkyl. Ja, det här är det ju. Vilket leder in på en historia jag hörde. Nej, vad kompis med en som heter Tintin. Tintin? Ja, en gång så var jag en tvättbjörn. Jag vill inte fälla ner locket igen. Ja, det är så alla män. Nej, de vill inte fälla ner locket igen. Alltså. Nej. Nej, vänta. Sen när tog jag LSD? Nej, shit. Fan, jag är LSD i landet. Åh, var är Gripen? Är det han från filmkrönikan? Det är en reklamskylt. Den vill jag inte läsa högt. Varför inte det? Du vill läsa allt annat högt och du vill tänka högt hela tiden. Men en reklamskylt, den vill du inte läsa högt. Nej. Fuskar du nu? Nej, jag fuskar inte. Det gjorde jag inte. Fuskar du nu, Johan? Va? Ja, alltså jag tycker det saknas ändå i det här spelet. Självmord. Det borde vara mer självmord. Ja, precis. Det kallas för stöld. Det kallas för stöld. Det som jag precis gjorde. Det har till och med varit roligare att lyssna igenom alla Björn Skifs album. Fan. Ja, okej. Okay. Du minns de tre först, minns jag de tre sista. Mm. Jag har glömt redan. Vad fan? Har du minnes om hela guldfisk? Hur ska jag tolka den här ritningen? Har du glömt det igen? Hur ska jag tolka den här ritningen? Åh nej, det ser sjukt läskigt ut när han sitter så verkligen. Nej, jag gömmer mig här. Jag stirrar. Jag pallar inte på mig den här jävla mössan längre. Fan, ta av den mössan, Felix. Det kan du inte göra. Det kan man inte. Fast vänta lite nu här, idiot jävel. Då får du samma lott varje gång. Men han sa ju att man vann om man hade typ 8 lottar. Då kan man ju inte säga att man vinner priset. Man köper ju priset. Ja, jag lyckades styrka upp låset. Nu ska han sticka hem och bara sniffa lim resten av dagen bara. Slipper jag gå hungrig. Min final boss, och sen ska vi fira med, jag vet inte vad vi ska göra men... Äta godis så vi ska sniffa lim. Vi ska ta så jävla mycket heroin. Pizzaskärren ska... Ah, kolla, han bara flyter fram, han bara flyter fram. Jag öppnade dörren. Trodde du verkligen att jag skulle... Åh, nej! Matta har låst in mig och tagit alla mina saker. Nej. Jag har inget nummer att ringa. Kan du inte 112, idiot jävel? Kan du komma hit? Tänk att det gick. Jag tar på nycklarna. That was easy. Hej mamma, det är Håkan. Och så är han helt glad. What? I'm rocking out. Oh nej, my god, det är fan slutbossen. Det går att fuska mot slutbossen. Fan vad nice. Och så tänkte du liksom, du spelar Zelda, vad kommer du slutbossen? Nej, jag fuskar nog. Ja, på riktigt, jag har den här knappen. Jag tror hans H på tröjan står för hookers. Hej då. Hans syster var inte med i detta förresten. Ja, det där var ju ett jävligt sugigt fuck. Okej, ja, nu har vi spelat Håkan-bråkan. Jag kan säga att spelet är för barn, så skulle jag nog säga att det är ett ganska roligt spel, just att det är ju... Ta lite grejer och sånt. Och typ kombinera dem. Kombinera, och det är ju kul liksom. Det känns väldigt ologiskt ibland spelet liksom. Att man ska göra helt korkade grejer för att ta sig fram. Ja, precis. Ja. Så, ja, men när vi spelat detta så... Ja. Vill du verkligen avsluta, H? Ja. Vill du verkligen avsluta spelet? Ja. Hej då, vi ses imorgon. Edlin, vi ses imorgon. Hej då. Ses imorgon. Det var lång eftertext. Det är jul nu. Välkommen till vår julstuga. Här sitter vi och myser framför brasan med en tjuga. Röker lite gran och låtsas att det snör, medan barnen utanför oss snubbar skriande tur. Om julen var en snubbe skulle han vara min bästa vän. Han skulle vara en kulen, det har jag på känn. Under resten av året längtar jag till december. Det är ju då allt awesome händer. Jag tänder på juleljus och pepparkakstus. Vill ha dem i min mun och tugga en stund. Jag ligger i min säng och får inte en blund. För jag kan inte sluta tänka på får.